Det här är balladen om Valdemar, om Valdemar Anderberg. Försäljare, försäljare på Alfort och Kronholms färg. Han gick sig ned i staden allt fram till en polis och drog honom i rocken och sa på detta vis: Bop! Gå på håll ut framåt, Valdemar. Han var en snäll man, men han blev trött på att bara stå och sälja färg. Ja, så till slut gick han fram till denne snut, drog i rocken och sen så brast han ut, Valdemar. Bop! Nu sätter de honom i cellen in och doktorn kallas upp. Och Valdemar är tyst och blyg och doktorn skriver friskintyg. Men just när han går säger Valdemar bop! Och så med ett hopp genom fönstret han lopp och ropade bop! Bop! Gå på håll ut framåt, Valdemar. Och hej vad han sprang. Efter kom alla poliserna med vapenslang. I hundegården grävde han en skyttegrav. Bakom vallen steg upp som en fanfar, Valdemars bop! Nu kör de fram en högtalarbil och ropar i den: Ja! Men nej, och till slut, de skickar